Nu går vi in på dagens sista ämne och det är det sista stora tabut, säger Hanif Bali. Och jag pratar om IQ. Han har skrivit en debattartikel eller en krönika i en ledarartikel tror jag att det är det, i Expressen. Där han menar att genom att låtsas om som att IQ inte är en faktor så gör vi massor av barn en björntjänst. Vi, för att barn som har låg IQ, framförallt under 85, som man brukar sätta som någon sån här verklig gräns, de kommer inte kunna klara av skolan så som den är uppbyggd idag. De är inte ämnade till att bli akademiker. De kan ha andra egenskaper, andra saker de är bra på. Men skolan försöker trycka in alla i att alla ska få gymnasiekompetens och alla ska liksom, lära sig på samma sätt. Och att de här som har under 85 IQ, vilket man räknar är ungefär 17%, de klarar inte av det. Mm. Och därmed så gör man både samhället och dem den här björntjänsten då. Är IQ den sista stora tabut? Ja, men det är ju inte det. Alltså det sista stora tabut har varit ett stort tabu sedan, jag brukar säga 1945, men 50-talet någonstans. För att det här med IQ var någonting som Socialdemokraterna gärna pratade om när de ville så att säga se till så att även arbetare då skulle kunna få en chans. För att de sa, men titta på den här arbetarungen, han har inte möjligheterna på grund av att hans föräldrar är arbetare och inte har så mycket pengar. Så han har inte möjlighet att kunna vara till en högre skolgång, men han har en hög IQ, han är smart, han kan det här. Det här måste vi göra någonting åt. Jag tycker det är en ganska fin tanke. Sen förvrids det här under årens lopp till en idé om att man bara sådär, alla har samma möjligheter. Att det är den nya liksom woke-idén där att alla har samma möjligheter. Och nu menar du han för att det inte är så att IQ är det sista, men det är det inte. Utan det som jag skulle vilja lägga till är väl i sådana fall då ras och IQ. Personligen tycker jag det, för att tittar du på vissa kartor över världen, IQ-kartor, 85 sa han, det finns alltså länder, i sådana fall, det finns hela länder där IQ är under 85. Men genomsnittliga, ja. Genomsnittliga IQ. Och om den här, Hanif Bali säger att människor under den här då har så här svårt, det är hela länder där människor då, alltså länder som då styrs ut, alltså herregud, hur kan de fungera? Hur kan de länderna fungera, undrar jag? Ja. Eller gör de ens det? Där har vi ju en tabu i sådana fall. Ja. Nej, men, och jag tror så här, om jag ska vara lite snäll mot Hanif Bali. Det ska man vara, han behöver det. Ja. Då skulle jag säga att Hanif Bali vet det här. Han vet också vad han kan skriva på Expressens ledarsida. Han vet också att det här kanske är en fråga som bör diskuteras. Och börjar vi prata IQ, så kommer vi naturligt komma in på IQ-kluster. Mm. Alltså varför är den genomsnittliga IQ:n så låg i det här bostadsområdet? Mm. Idag kan han prata om en korrelation mellan socioekonomi och IQ. Och det stämmer. Men det finns en till korrelation här. Det gör ju alltså, det. Det är lite här hönan och ägget. Mm. Jag tror att när man pratar om de här frågorna, precis som allt som rör stora grupper människor, så är det en del som har väldigt svårt att ta in det, för de ser undantagen. Mm. De säger att men det kan inte stämma att i det där landet, vi får vara noga nu med att inte säga några länder eller folk, för att det är nämligen olagligt i Sverige. Det är det. Det har ju folk blivit dömda för, alltså för att berätta att i det här landet ser det ut så här, trots att det är offentlig statistik. Ja. Men om då folk hör att människor i det här landet har en genomsnittlig IQ på 77, det är alltså vad vi skulle betrakta som alltså särskolenivå i Sverige. Ja, precis. Det kan betyda att du har svårt att knyta skorna, du kan inte liksom förstå logiska resonemang. Alltså det finns massa problem med att ha så låg IQ. Mm. Och det är genomsnittligt. Men jag känner ju en från det landet, och han är ju IT-ingenjör. Just det. Det kan ju inte stämma. Nej. Eller han är typ rymdforskare på NASA, du vet. Han bor i rymden. Ja. Han har alltså, en raket. Och det är ju egentligen helt irrelevant, för att den genomsnittliga säger ju bara just det. Inte varje individ. Men det betyder ju också att om du har väldigt många från
det landet, från den här gruppen som har den här låga IQ, så kommer ju det då få en påverkan på samhället. Har du en person därifrån, en person, en individ med så låg IQ, det spelar inte så stor roll. Det kommer alltid finnas människor, alltså även då bland de folk som har högre resultat på IQ-tester, så finns det ju människor med brutalt låg IQ. Ja, visst. Det här måste man ju, the bell curve är väl en klassiker liksom, i hur man ska förstå de här svängningarna och liksom fördelningen i folkgrupper och så. Men det är det här vi måste prata om, för att om vi har invandring från länder där den genomsnittliga IQ:n är lägre än i Sverige, så kommer den genomsnittliga IQ:n i Sverige att sänkas. Mm. Och det kommer först och främst märkas på de områden där de här människorna bor och verkar. I de skolorna kommer det vara sämre resultat. Det kommer vara högre brottslighet. Det kommer vara sämre, alltså fler familjer som går isär och så vidare. Allt sånt här som, där det finns en åtminstone korrelation till IQ-nivå. Så att det är det här man måste prata om, för att jag tror att om vi ska lösa, eller om man på allvar vill lösa Sveriges problem, och när vi pratar om skolresultaten här för Hanif Bali, då måste vi ju inse att alla inte är lika. Sen kommer det finnas individer i grupp, i den gruppen med låg medel IQ som har hög IQ, och det kommer finnas individer i gruppen med hög medel IQ som har låg IQ. Och de här människorna behöver ju få en individuell anpassning av studier eller liksom livet i stort. Precis som vi alltid har liksom tagit hand om människor som har, eller alltid, men åtminstone så gott vi vet, har vi tagit hand om människor som varit mentalt efterblivna, människor som varit handikappade, alltså alla de här sakerna som gör att den här människan behöver stöd. Självklart ska vi se till att göra det, för att vi hjälper varandra. Nu pratar jag inom vårt folk såklart. Men det oansvariga i att då ha bedrivit en så massiv invandring från länder som har lägre medel IQ än Sverige, det oansvariga liksom mot hela samhällsstrukturen i det, det måste upp på agendan. Och där skulle jag säga att det är nog ett av de sista stora tabuna när det gäller invandringsfrågan. Jag tycker det är ganska kul att ibland jämföra så där bara lite grann statistik eller siffror. Bland annat så brukar jag säga att så här, ja, om vi tittar på den fria abortens införande, så har vi fram tills ganska nyligen i princip, vi har dödat lika många foster i våra mödrars livmödrar som vi har tagit in främlingar från andra länder. Det där följde varandra åt under en lång tid. Att vi tog ihjäl våra egna och tog in nya. Och tyckte väl det var en bra idé eller någonting. Så. Och då tycker jag också att det är lite intressant i sammanhanget. Då att, enligt Statistiska centralbyrån så har vi 20% i Sverige av den svenska befolkningen som är födda utrikes. 20% är födda utrikes. Och vad sa Hanif Bali? 14%. Ja, 14-17% eller något. Det är som att det, jag säger inte att det är så. Nej, men så är det inte, för att de utrikesfödda är från flera olika länder såklart. Och det finns ju människor som är födda i Sverige men som, och sådär. För den springande punkten här blir ju då, för att de skulle invända mot det här skulle ju hävda då att men det är ju, alltså, man kan ju träna upp sin IQ. Alltså det här har ju att göra med att de inte gått i skolan. Det förklarade till exempel, jag såg igår en debatt på MDR, alltså den lokala public service i Thüringen, Sachsen och Sachsen-Anhalt tror jag. Där man, det var en debatt inför valet. Och då menar man att de här flyktingarna som har kommit, de har ju då förlorat tid i skolan, för de har ju varit på flykt och det är därför de är lite efter och sådär. Inte hänger med, och då är det lättare att hamna i kriminalitet och så. Det beror på. Och det där är liksom samma dumma resonemang som att IQ är någonting som man kan träna upp. Ja, alltså det går att påverka. Miljö är en faktor. Ja, fast det är väldigt lite. Den seriösa vetenskapen är väldigt överens om att åtminstone 50% är arv. Men det intressanta i dagsläget är ju att ju mer vi nu lär oss om människan, och framförallt den här lilla gråa massan vi har i huvudet, men också om sjukdomar och övervikt och undervikt, och det vi lär oss är att i princip allt är förutbestämt. I princip allt med sjukdomar och så vidare. Du kan på olika sätt och vis
det som är bra, alltså dina bra gener kan du jobba hårt med för att bli ännu bättre. Och dina dåliga gener du har fått kan du liksom mödosamt komma en bit på vägen. Men du kommer inte undan ditt genetiska arv. Mm. Det är därför sådana här saker som att vem ska jag skaffa barn med är en jävligt bra idé att tänka på innan man skaffar barn. Men det är väldigt svårt för människor att förstå, för att ja, de bara låter saker ha sin gång och så blir det bara som det blir. Och det kanske hade fungerat i ett homogent samhälle, fast egentligen inte heller. Men alltså, det är så intressant att se detta, vilket då gör att det här, alltså det är ju ren gamla Mattias att hävda då att IQ på något sätt i någon större utsträckning har att göra med liksom möjlighet att sitta i skolan och framförallt den svenska skolan. För det handlar om fallenhet och talang. Återigen, jag kan aldrig bli lika bra. Kan det vara så att den svenska skolan är IQ-sänkande? Ja, det är den också. Men jag menar, jag kommer aldrig kunna bli så bra som Jo Wallner var när han var som sämst på pingis. Jag kommer aldrig kunna bli så bra. För att det är talanger och det är liksom... Jag tycker det är så kul också när... Vi tar upp idrott som ett exempel. Ja. Man tycker det är helt självklart att prata om genetik när det gäller idrott. Alltså till exempel om någon har en pappa som är framgångsrik fotbollsspelare. Ja. Han har det i generna, han har det i blodet. Det är klart han blir en bra fotbollsspelare. Och återkommer ju hela tiden. Men samma sak gäller ju självklart när det kommer till intelligens. Mm. Och då kan det vara på individnivå. Men det är fortfarande så att typ en folkgrupp, det är ju en samling av individer som har ett gemensamt språk, identitet och härstamning. Mm. Det betyder att det är ju bara en extra polering. Alltså den här individen är en del till det. Men självklart inom den folkgruppen finns det ju också mönster och så vidare. Och liksom genetiska saker som är på gruppnivå. Mm. Och sen finns det alltid de individuella liksom, undantagen. Mm. Det här är så självklart. Det borde vara självklart. Och jag tror att det är när vi börjar prata om det, inte vi har alltid pratat om det, men när Hanif Bali och andra på ledarsidor, politiker och så vidare börjar faktiskt tala ärligt om det här, då kommer man kunna dels förstå varför den här massinvandringen är katastrofal, men dels också faktiskt få ordning på svenska skolan. Absolut. För att ponera ett homogent Sverige, vi kommer fortfarande ha bellkurvan, vi kommer fortfarande ha människor med låg IQ, människor med hög IQ och de allra flesta någonstans där i mitten. Mm. Och de människorna som har hög IQ och de människor som har låg IQ behöver helt olika förutsättningar, hjälp och så vidare i skolan. Och de här som är i mitten, de kan ha en ganska lika varandra och sen hitta sina egna färdigheter och fallenheter. Men här behöver man ju också då, alltså vi behöver vara ärliga i första rummet. Och om vi börjar på individnivå, för att det är så här, i det lilla, i det stora, på individnivå, absolut. Om du väljer en partner att skaffa barn med, som är lite trögare kanske, eller den är lite, alltså ränderna går inte ur tigen, den kanske är liksom, har en del saker som man ändå inte ser är de bästa kvaliteterna, men du känner att så här, nej men jag ska i alla fall, för att det kommer ändra sig, eller för att jag kan fixa den här, eller så. Fine. Då är det liksom att du väljer det och då får du den här, du får det här baxandet. Du måste liksom baxa den här människan och era barn som tar mycket av det kanske. Du får baxa dem. Och du väljer det. Kom inte och gnäll sen på mig eller andra som sa att du borde göra din hemläxa innan och kontrollera det här. Utan då väljer du det och då får du ha det på det sättet. Grattis till dig. Och på samma sätt då ett folk som säger att nej men vi tar in människor från de här länderna så att vi måste baxa dem i århundraden, årtusenden ärligt talat. Vi måste baxa dem, hjälpa dem på det sättet, putta upp den här Sisyfusstenen. Mm. Alltså, då är det så. Men här handlar det om att vi inte får fakta ärligt presenterat till oss. Hade det varit så att politikerna säger att okej, okay, här har vi detta i ena handen, här har vi detta i andra, det här kommer betyda det och det, då kommer folk inte göra som de gör i allt väsentligt. Det är jag rätt säker på. Och det här går ju att liksom översätta i allting. Du skrev det bra på X häromdagen, Magnus, där det kom en ny arbetslöshetsstatistik. Och du sa det, nej, svenskarna är inte arbetslösa, nej, utan de jobbar ärslet av sig för att försörja de arbetslösa icke-svenskarna. Så är det. Betyder det att det inte finns några arbetslösa svenskar? Mm. Var det du sa? Det var inte det jag sa. Utan poängen är ju att precis som när det gäller våldsbrott, sexualbrott och så vidare, så är det arbetslösheten är utrikesfödda och barn till utrikesfödda
alltså icke-svenskar, mm. grovt överrepresenterade. Mm. Mm. Och dessa måste då, alltså offren för detta, offren för deras arbetslöshet, offren för deras kriminalitet, det är det svenskarna. Mm. Det är liksom, de här människorna skulle aldrig varit här, de har tagits hit och även sen när det visar sig att de inte ens passar in här, mm. trots all hjälp de har fått, inte ens då skickas de ut. Nej. Istället så blir de en kostnad, en fara och med tiden en del av ett folkutbyte. Mm. Så att det här måste man, och det här hänger ihop. Allt det här hänger ihop. Mm. Nej, men det gör det, och som du säger, alltså, om man skulle titta på en världskarta över så här ser det ut med IQ, så skulle vi samtidigt kunna se vad behövs på de här länderna. Jag menar till exempel, man kan ha invändningar mot biståndspolitiken, att man tar pengar och ger pengar till människor och säger lös problemen. Men ärligt talat så kanske de tillhör ett segment av den mänskliga populationen som inte har de kognitiva möjligheterna att lösa problemen, i alla fall inte i en modern västerländsk kontext. Då kanske man ska tänka att vi måste göra något annat med de här människorna. Alltså, som du är inne på, återigen, i det lilla så också i det stora. Och tvärtom, att en människa, om jag har en son eller dotter som är alltså, så pass låg IQ att han eller hon inte klarar av de här liksom, basala sakerna, så kan inte jag förvänta mig det. Jag kan ju inte ställa de kraven på den här stackars kraken och sen bli arg på honom när det inte går. Utan då måste jag förstå att jag som är då mer intelligent anpassar mig och hjälper den här människan. Och det är det liberala samhället inte gör. De förväntar sig eller kräver eller hävdar att alla är lika. Och det ska bara lösas. Och av den händelse man inte är det så ska de straffas som är smartare. Ja, och sen då kommer ju hela den här, på engelska talar man om equity eller lika utfall, den här idén om att om en grupp inom samhället, säger en folkgrupp eller en könsidentitet eller vad de nu kallar sig för, presterar sämre, då måste det bero på diskriminering, det måste bero på rasism, det måste bero på att de har fått orättvisa förutsättningar. För att om man lever i vanföreställningen att vi alla är lika, vare sig det är på individ- eller gruppnivå, så är det enda sättet att förklara varför vi klarar av vissa saker som andra folkgrupper inte klarar av. Mm. Eller varför män klarar av vissa jobb som kvinnor inte klarar av och så vidare. Mm. Och istället då börjar man försöka med olika typer av kvotering eller det som man kallar för då positiv särbehandling, alltså diskriminering av grupperna som klarar av uppgiften, för att se till att de som inte klarar av det nästan ska klara av det. Man sänker antagningskravet till polisen. Man tar bort eller sänker kraven i styrketestet till brandkåren. Man kvoterar in på lärosäten och så vidare. Mm. Nej, men och så bygger man katastrofen. Det är det man gör, och det vi vandrar mot är katastrofernas konvergens. I det att alla de här sakerna slår till samtidigt, och det är det som vi är inne på där initialt, att de vet vad som väntar. Kristersson och hela gänget vet det någonstans. Och man förbereder sig för att försöka hantera det. Det kommer man inte lyckas med. Och det som händer i storstäderna framför allt, där du får vänja dig vid att det när som helst blir knivhuggningar, eller att du sitter på tunnelbanan på väg hem till förorten och så rätt vad det är någon där som hatar vita kristna och bara börjar sticka ihjäl er. Du får vänja dig vid det, för att det är så samhället ser ut när vi gör på det sättet vi har gjort. Och förändringarna som behövs är ju långt in i framtiden, och de kräver politiska beslut, och de kräver en massa saker som vi inte ser på horisonten just nu. Och därför måste vi förstå vad vi som individer måste göra. Det är orättvist, absolut, det är skittaskigt, det borde inte ha varit så här, folk borde inte ha röstat som de gjorde. Jada, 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 vi befinner oss där vi befinner oss, och det är upp till dig. Du, ditt ansvar, bara ditt ansvar att bestämma dig för hur du ska hantera detta. Att skylla på andra, att gnälla, nej, det duger inte. Att ta saken i egna händer och skapa en bättre framtid, det är en bra idé. Så är det. Och du är, om du är en konstruktiv och bra och fri svensk,
eller åtminstone aspirera på att bli det. Då är du varmt välkommen att bli en av oss i det fria Sverige. Jag kan börja med att gå in på friasvenska.se och skapa ett gratis konto och känna av gemenskapen där. Du kan också sen välja att bli fullvärdig medlem i det fria Sverige och få tillgång till allt, alla evenemang, alla träffar, alla nätverk och hela den breda gemenskap som vi har här. Och varför inte passa på att komma till Förfädernas minne den 26 oktober, delta på föreläsningen 3 september som då hålls digitalt, och det finns massor av andra evenemang. Imorgon träffas Fria Svenskar i Stockholm till exempel för en så kallad after work. Och sånt här sker över hela landet mest hela tiden. Så att kom och bli en del av oss om du önskar vara med och bygga en svensk framtid. Vi är tillbaka med direktsändning nästa tisdag klockan 13. Men vi kommer också komma ut med en podcast på fredag för dig som är stödprenumerant. Stödprenumeranter är de som gör dagens Svegot möjligt. Utan stödprenumeranter, inget dagens Svegot. Så tycker du att vårt arbete är viktigt, bli stödprenumerant, svegot.se/support. Och då får du dessutom en extra podcast varje fredag. Senast blev det 1,5 timme långt. Och jag tyckte att det blev en väldigt intressant diskussion. Gå gärna in och lyssna på den om du inte redan har gjort det. Och på fredag planerar vi ännu intressantare diskussioner. Ja, men det gör vi absolut. Jag vet lite som jag känner att jag vill prata om. Men nu får vi önska en fortsatt trevlig tisdag. Vi hoppas att du har tyckt det här programmet var intressant. Om du gjorde det, glöm inte att trycka tumme upp eller vad du nu kollar på för plattform. Dela till dina vänner. Prenumerera på kanalen så hörs vi snart igen.